Vestfold under Västerbro i tron att isen var tjock, men det var den inte. Så jag plumsade ner. Tja. Du, vad håller du på med? Inget. En film bara, flera film bara. Okej, okay. Nu, nu har de ju ringt. Du kan ju inte stå naken. Nej, jag vet, men det är snart klart, lugnt. Nej, du är allvarligt. Ta på dig kläder och åk och jobba. Det här är inte okej. Okay. Ja, nej, det är lugnt. Ja. Yes. All day long.